Med hö i ladan och skogens sång arbetar vi för framtidens gång. Här finns kraft i traktor och maskin, och hjärtat bultar för gårdens rutin. God morgon allihopa! Idag ska jag och Mats ut i skogen och hämta hem timmer. Så att jag tänkte att vi skulle gå in och göra lite fika. Så, jag tänkte att jag ska göra det superenkelt för mig. Jag ska helt enkelt bara koka upp lite råg. Steka på lite falukorv och ägg. Sen vet jag att Mats är barnsligt förtjust i tekakor. Så att jag kommer att göra tekakor till honom. Och limpa till mig. Men det är väl alltid mysigt med lite fika i skogen. Och speciellt om man slipper göra ordning den själv. Kniv eller? I strålande. Fick i varje fall ett otroligt vackert väder idag, så att det ska ju bli himla trevligt att få komma ut i skogen lite. Det var så länge sedan som det faktiskt kändes motiverat att gå ut i skogen. Det har varit så himla otrevligt väder, eller otrevligt ska jag inte säga, men det började otrevligt. Det var massa regn och elände, det var gegga överallt. Och sen var det bara mörkt. Mörkt. Det fanns ingen snö. Och sen kom snön, då var det för mycket snö istället. Så där ska vi fylla på. Så, nu ska jag bara steka på de här och några ägg, och så ska vi montera ihop mackorna sen. Tror vi det här går. Vi håller oss här, tror jag. Ja. Men medan den blir klar så kan vi ändå ha på lite majo. Jag hittade också en bit korv. Någon form av medvurst kan jag tänka. Men jag tänker att vi kan säkert smaka bra på mackan den också. Så vi skivar upp den här. Så får den också gå med. Det här blir ju lite av en blandmacka, men vad är det? Det blir säkert jättegott. Får vi se om vi kan få Mats till att tända en liten brasa sen kanske. Det vore ju supermysigt. Så där någonting. Inte så vackert, men det blir säkert gott. Vi måste ju nästan lägga någon form av sånt där.
Något sånt. Så hörni. Ja, nu är vi på gång här nu. Jajamän, ut på tur, aldrig sur. Mot skogen. Vi har ju ett otroligt vackert väder idag. Ja. Ja, lilla Bambi som vi gjorde kött av, eller malde igår. Ja. Hon har bott här. Ni ser ju, alltså, vi har ju så otroligt mycket djur. Alltså. Ja, det har vi. Trevligt att de trivs här. Ja. Det är verkligen spår överallt. Det är så himla brant. Snyggt! Nästa gång kommer det gå. Ja, vi kom upp. Vi har ju lite höga rigger här. Ja. Där nere låg det också. Ja, det tar vi när vi åker ut. Jag vill inte släpa för mycket vikt här uppe. Nej. Och sen så har vi den där stora vindfällen. Mm, längre bort ja. Som vi tänkte, den ska vi försöka få med nu. Ja. Jag tänkte att jag skulle börja med att göra en liten brasa. Titta, den där är liknar något. Det passar bra det, för Mats börjar bli hungrig. Ja, Jag kommer ta dem med ved. Titta. Det blev en eld till slut. Och nu är det dags för lite fika. Jag ska stänga av traktorn en stund. För nu tycker Karo att det är fika-dags. Och jag håller med. Hon satte sig på mina huggarbyxor. Komsi. Vad sa vi? 12-13 grader kallt idag. Ja. Typ. Fast det kanske har gått ner lite grann nu. Jag vet inte. Men det biter ju på skapligt i alla fall. Det gör det. Och nu blir det varm choklad och tekaka med
majokorv och ost för dig. Och jag käkar mig. Wow. Om jag sätter mig här då kommer inte jag komma upp. Men jag har traktorn och kranen. Så det är lugnt. Varsågod. En kopp varm choklad. Tackar. Gud så gott. Kolla. Det var väldigt gott där. Kanske jag passar på att outa mig själv lite grann. Ända sedan jag föddes så har jag haft en sån här benskörhetssjukdom. Den gjorde ju att jag bröt väldigt mycket ben när jag var ung. Och allt eftersom man blir äldre så växer benen till sig. Alla ben växer till sig. Det vill säga även benet i mellanörat och sådana saker. Så det är det som gör att jag hör lite dåligt. Det har blivit för hårt helt enkelt. Ja, precis. Det skickar inte ljudet vidare ordentligt till innerörat. Men som en följdeffekt så har jag också fått väldigt sköra tänder. Är det någon som har märkt att jag har sluddrat mycket på sista tiden så beror det på att jag har dragit, i december så drog jag 10 tänder va? Mm. Du håller ju på med renovering. Ja, så nu ska det ju liksom bli sån här implantat och grejer. Men just nu så är jag ju halvt tandlös och därför har jag blivit lite svårt att prata ibland. Men det är lugnt älskling för snart kommer det se ut som en filmstjärna. Men det är ju inte kul. Nej, men det är nödvändigt. Men man behöver ju göra det. Man kan ju inte leva på soppa och Karo har börjat hata pasta. Spagetti och köttfärssås och korv och makaroner. Det är det bästa som finns. Det är bara för att man behöver inte tugga det, man kan bara svälja det direkt. Mats kan heller inte äta skivad falukorv mer än på macka. Det måste vara tärningar. Annars är det oätligt. Men jag tror att det är för att han bara sväljer. Han behöver inte ens tugga det. Jag satte ju halsen hela tiden. För kroppen sa att du var färdigtuggat. Och då sväljer man ju vare som man vill eller inte. Och det var inte alls färdigtuggat. Heinrich var det varannan dag. Så då fick det vara knock. Då var det dags att göra en insats. Jag ska inte svälja, jag ska inte svälja, jag ska inte svälja. Så. Men det kommer att bli bra. Gud, jag ser fram emot vår första riktiga köttmåltid. Där köttet inte är malt. Men min största önskan just nu det är att äta en pizza. Jag tänker oxfilé, hasselbackspotatis. Jag tänker pizza. Förstår jag inte ätit pizza på 4 månader snart. Ja. Det är ett tag sedan. Mm. Det var ju såklart en rotvälta som jag inte hade kapat. Ja. Men jag har ju kapat den så långt att den har legat till sig. Vad har hänt här? Jag vet inte. Har jag gått och blivit tjock? Har du blivit lite tjockare? En jätteutbildning så, men vindfälg just apterar jag baklänges så mycket jag kan. Mäter upp längden jag ska ha utifrån hur trädet ligger. Sen kvistar jag och kapar den uppifrån. Och ibland så kan den resa sig med 8 meter eller 10 meter kvar. Och ibland så reser den sig när det är 4,5 eller 3 meter kvar. Och ibland så reser den sig inte alls. Men oavsett vilket så har man ju minimerat risken för att man gör illa sig på något sätt. Då är farbror påklädd och klar. Ja, det är ju hjälmen, men den har jag inte med mig. Så får jag försöka.
jag sågar från andra hållet så kan inte du stå där. Nej. För ifall den rullar iväg. Det här kan nästan bli lite kul att se. Jag filmar mest ifall att vi får till en blooper. Ja. Pinne på väg. Nu kommer pinnen. Bamsig. Nej, jag prövar ett annat sätt. Där kommer det bli mycket värme. Ja, titta. Ser nästan ut som Super Mario. Snyggt! Ja. Vad vill du ha? Jag tror inte att den kommer att fara så långt, om den far. Men var beredd att ta några steg bakom det där trädet som håller emot.
Ja, då ska vi se hur lätt den där vill följa med då. Ja, han hade rätt. Jag blir sugen på att hoppa på. Snyggt! Oj, usch. All snö i nacken. Jättesnyggt. Ja, då har vi fått med oss de stora tunga. Ska vi bara ge oss på den i tungskärden här då.
första gången. Ni såg ju hur slirigt det var när vi körde upp här. Det blir ju så innan man har kört några gånger. Jag vet inte vad jag har på här nu. 4 ton kanske. Och jag har ingen broms på den här vagnen. Så att jag vill ju inte att jag ska trycka iväg med här nu när jag åker ner. Nu så. Nu rullar vi hemåt. Det har varit ett ordentligt läs. Utkörning av fjolåret så ska vi ju ta i kul det som vi ska ta fram den här tiden nästa år. Ja, det var någon som frågade så jag tänkte jag kan lika gärna flika in det nu när jag passerar den här stackars övergivna pjäsen som står där. Så. Hörrni, nu är klockan 16:52. Mats han börjar sig redo för att lasta av. Nu ska det bli spännande att se hur lamporna funkar, men det ser ut att vara väldigt ljust där bak. Vi som är lite massmediala mongolider. Jag satt och kollade lite grann på en YouTube-kille igår som berättade om det här med hur en kanal syns och finns till. Och då sa han att YouTube hade infört någonting nytt som hette hypning eller något liknande. Och det var tydligen jätteviktigt. Och det ska man tydligen be om. Så att, ja. Och nu måste jag nog flytta lite. Jag tänker att då gör vi väl det. Hörrni, hypa är bra. På många olika sätt tydligen. Jag trodde att det räckte med att man gjorde några sådana här intressanta filmer. Men så var det inte. Utan man måste hypa också. Och så måste man gilla och prenumerera, för det var också bra för någon matematisk grej. Det är inte bara liksom att ställa sig med en kamera och filma på YouTube och tro att det här blir bra, utan tydligen så krävs det en massa kunskap som inte i alla fall jag har för att det ska bli bra. Så fråga mig inte hur man gör, hur man hypar. Jag vet hur man gör när man gillar. Jag har inte faktiskt så god koll på hur man gör när man hypar, men det kanske någon annan har. Då är vi i alla fall tacksamma för det, vill vi säga. Det är redan i förskott. Vi se. Släpper vi den där så tar vi i den i bakkanten istället. De där är lite för stöddiga för våran kran, så man får ju liksom ta dem i varsin ände. Jag vet inte vad en sån där kan väga. Den är ju torr, men den är ju stor och den är förhoppningsvis väldigt flisrik. En sån här stock, den klyver ju flis och ved, det är ju ungefär samma sak. En stor stock, den genererar ju mycket mer flis än sin egen fastvolym. Men små pinnar, eller små pinnar ger väl bra flis de med, men riset, det blir ju mindre flis av det än vad det hade blivit om det var fick vara ris i volym räknat.
kvällen. Då skiter vi i det här. Ja, det gör vi. Det vart bara ett enda lass idag. Men med en massa bamsestockar. Men med en massa bamsestockar. Så ja, vi kommer väl gnata på med det här. Vi kommer väl såklart inte att filma. Det är ju ganska tråkigt. Samma sak varje dag. Men ni kommer i alla fall få se hur högen växer. För vi behöver ju flisa nu om ett par, 3 veckor igen. Så är det. Så att, tack för idag hörni. Ja, och glöm inte det här med att hypa och gilla och prenumerera och allt det här som tydligen någon säger att man måste göra. Ha det gott. Tack. Hej då. Hej då. Arbetar vi för framtidens gång. Här finns kraft i traktor och maskin, och hjärtat bultar för gårdens rutin.